From heten. From heten. Bestor inte. Bestor inte. Sluta habibi. En gång till. Rör inte, okej? Det var inte bara. Bästa, خلص. Jalla, bäst hej. From heten. From heten. Bestor inte. Bestor inte. I att ni. I att ni. Vänder. Vänder. Ansiktet. Ansiktet. Mot öster. Mot öster. Eller väster. Eller väster. Sann fromhet. Sann fromhet. Äger den. Äger den. Som tror. Som på Gud. På Gud. Och den yttersta dagen. Och den yttersta dagen. Och änglarna. Och uppenbarelsen. Och uppenbarelsen. Och profeterna. Och profeterna. Och som ger. Och som ger. Av det han äger. Av det han äger. Vilket pris han än sätter på detta. Vilket pris han än sätter på detta. Till de anhöriga. De faderlösa. De faderlösa. Och de behövande. Och de behövande. Till vandringsmannen. Till vandringsmannen. Och tiggarna. Och tiggarna. Och för att friköpa. Och för att friköpa. Människor. Människor. Ur fångenskap. Ur fångenskap. Och slaveri. Och slaveri. Och som. Förrättar bönen och erlägger almosa skatten och som håller sina löften och som i tålamod bär lidande och motgång och som håller stånd i farans stund. De har visat att deras tro är sann. De fruktar Gud. Jätteduktiga ni är faktiskt.